Ja men precis som jag säger. Det var en tokig gammal kärring som ringde polisen 20 gånger. Och ni kan själv höra det på rubriken liksom. Eller det jag säger. Ringde polisen 20 gånger. Och jag har inte gjort något olagligt. Äh, är det normalt? Är man inte en gammal tokig kärring när man gör en sån sak? Trots polisen har talat om dessa. Att det här ska ni sluta med. Ring inte oss hela tiden. Ehm, för småsaker, för det är inte polisiärt. Nummer ett. Nummer två. Vi prioriterar inte detta här. Ehm, då hjälper det inte att man tar en kryphål och missbrukar sin makt. Och Lyssna här poliser, för jag vet att ni tittar på min Youtube-kanal. Lyssna här på mig. Nej, jag vet att det inte är personligt. Att det inte är en tänkare som är huvudmannen. För i inspelningen hör man en annan hora, feministhora förmodligen. Som skriker sk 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 eller säger i, i, i radion. Eh, han ska bort, han ska bort eller den ska bort, den ska bort. Eller den ska bort sa hon en gång, en gång ja. Eh, utan att se varandra för att hon är i, i, i den här mikrofonen då. Eh, Rakel. Så nickar man till varandra. Du! Du är påverkad av cannabis. Baserat på att du berättar till mig att eh, du har tagit eh, cannabis och tabletter. Och berättar en historik. Alltså lite grann så är det. Eh, tänja på gränserna gör man. Eh, varför tror ni att varför ska man komma 20 gånger och, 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 och sen nej, han har inte gjort något! För att sätta... Ah! Ah men vi tar han till stationen och... och han får lämna på Du, det, nummer ett, det tog fyra... Jag var oskyldig, nummer ett. Nummer två, det tog fyra timmar att komma hem på egen hand från Helsingborg till Bårslöv Hur jag kom hem vill jag inte gå in på. Uh, nummer tre. Uh, rummet såg ut som baktat efter Jan Rassia. Det är terrorisering. Det är precis som ni kommer och spränger en bomb där. Och kommer där och alltså Det är terrorisering i högsta grad. Ni tänjer på gränserna i högsta grad. Ja men det du gör damon. Det är näst intill olagligt. Trots att jag säger att det är en, uh, en offentlig handling och vem som helst ska söka upp andra tänkare i Rudebäck. Vet ni vad poliser, då är vi två. Det ni gjorde var också nästan till olagligt. Men är det korruption så är det korruption. Så lägg ner!